Veronica. Hej Veronica. Personlig tränare. Har du värmt upp någonting eller så? Ja, ungefär 100 meter och sånt där. Ja, okej. Ja, nej, men då tror jag faktiskt att vi ska göra ett par tre övningar så där. Reser du på dig och så öppnar du upp och sträcker ordentligt händerna bakåt. Främre delen av axlarna också. Ja. Drar händerna framåt. Så att det känns här. Känns det lite okej? Ja, det gör det. Ja, det gör härligt. Åker du alltid hiss? Ja. Ja. Jaha. Här var det massa lådor. Mm. Det vanligaste felet är att folk böjer ryggen och ställer sig för långt ifrån här. Kör ostbåge rygg här, och det är inte bra. Det ska vara exakt likadant och tvärtom. Exakt. Så böj på benen, ut med knäna här så att du kommer åt de här handtagen. Varsågod. Jag ska se om jag... Inte jag som ska göra jobbet. Och så var det inte ostbågsrygg. Det är inte så lätt. Bak med axlarna, upp med tuttarna och sen är det bara att knalla på. Toppen. Jag har en fråga bara. Ja. Kan Kör. Du möjligen ta ett antal kartonger ner från trappen? Du menar att du ska titta på mig när jag bär? Exakt, exakt. Du ville ju gärna lyfta själv för att då känner jag du... Jag kommer ihåg det, men ändå vill jag gärna att du Tyvärr, gör det. Tyvärr, jag hade jättegärna hjälpt till. Men i alla fall kan du göra det. Jaha, det är så man bär det. Veronica, kan du gå och hämta en till snälla?